sen ovädersnatt i februari så snöade det något alldeles fantastiskt mycket och blåste en stark västlig vind. Det hade redan snöat mycket som låg på taket och snöfallet ökade och på sidan bildades en stor driva. Och de oerhörda tyngderna under snön pressade hela taket så att väggarna ramlade ut och taket åkte in. Och man kan se på baksidan här att väggarna har fallit i hela etapper rätt ner. Det upptäcktes inte med en gång att det hade rasat. Det såg man på morgonen, dagen efter. Men det måste ju ha brakat väldigt mycket, men förmodligen så dränktes braket i vinterstormens larm. Så nu är det en del jobb. Jag kommer ihåg när jag var barn, det var på 50-talet. Då åkte jag med min morbror som ägde den här ladugården på den tiden. Och han körde in hö efter häst. Så att vi åkte med häst och vagn och alla barnen fick åka med i hölas. Och så lastade de in det på ladugården här, eller på lon här inne. Traktorgaraget i alla fall. Och det har ju klarat sig. Det är den äldsta delen av ladugården här. Det äldsta taket. De här takstolarna är nog från, eller de här takbjälkarna är nog från tidigt 1900-tal säkert. De har hållit. De klarar av det här trycket. Det att gaveln har rasat här beror inte på att det var dåligt, utan det beror på att det har rasat där borta som vi ska gå och titta på nu. Och här är den murade delen. Här har man betong i grunden och det är för att djuren var där inne och då skulle det isolera mot kylan på vintern och har det svalt på sommaren. Så. Och här är dörren in där man hade djuren. Och när jag var liten så fanns det får här. Lammungar. Här gick jag, stannade vi alltid i bilen när vi åkte ner till våran stuga. Då gick man in och öppnade dörren och titta på de små lammungarna. Ibland föddes de nästan när vi kom. Ibland var de kanske några timmar gamla. Så. Och nästa del här var ränne här, var stora lodörrar. De ligger under här någonstans i detta. Och där skulle man köra in hö som man gjorde till fåren. Och så la man upp höet uppe på här. Så var ett hål ner som man kunde, gick man upp där och skottade ner höet till fåren i där. Och nu är det rasat alltihopa. Och där hade vi ett ränne på den sidan, där ställde vi lite möbler och lite saker som vi inte behövde för att vi kunde inte ens lägga det på det gamla. Vi var rädda att taket var ruttet. Och nu visade det sig när kung Bore har förstört ladugården att det var den nya delen på ladugården som inte höll. Det gamla taket är kvar. Men nu får vi riva, ta bort det här, få vägen färdig, ta bort plåten. Så får vi bygga nytt.
gammal stol. En baklampa original. Volvo 240, 1988 års modell. Den har alltså klarat ett laggårdsras. Med bara en liten flis borta här. Helt fantastiskt. Trasig framlykta. Inte lika fint skick som baklykta. Så gamla verktyg. Vänta, det fattas. Och så här. Så, nu är jag Napoleon. Ska du? Ja. Lanserade IKEA här deras nya säng. Den heter Uddevalla och den är döpt efter det nya varuhuset som ska byggas i Uddevalla. Något lite svår att få sovbar, men ändå det nya sista skriket från IKEA i Uddevalla. Spåren är tydliga. Anders har varit här. Här har vi den nya exklusiva sängen som IKEA ska lansera lagom till att den nya IKEA-butiken öppnar i Uddevalla. Den heter Ljungskile. Det är fullkomligt omöjligt att ha att göra med. Precis som fotbollslaget. Hahaha!